Hej, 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 hej. Nu kör vi inte Agario, utan nu kör vi Agarbio. Ja, fast min Agario fuckar upp hela tiden. Okej, FFA 10. Ja, FFA 10. Ja, då kör vi. Japp. Oh, jävlar. Oh, shit. Dick butt. Oh, Mario. Hello. Alla heter... Oh, jävlar. Ja, här kan man se till 20. På Agario kan man bara se till 10 på leaderboard. Ja. Och så har de en chatt där. Upps. Nej, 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 upp, upp. Oh, shit. Lol. Jag är typ sämst på detta, så jag kommer bli super... Eller, alltså, jag är så jävla dålig på det här för att mitt rekord är inte ens så kommer till typ 10 eller något. Mm. Ja, bra, vi är inne i samma. För att du skrev lol. Mm. Ja, jag såg det. Smiley lol. Oh, shit, dickbant. Men varför failade du så mycket på din video igår? Vadå failade? Du kom ju från typ plats 1 till plats 0. Ja, jag blev uppäten där och sen så då hade jag spelat i typ en halvtimme så jag pallade inte spela mer. Ah, oh, hej! Hello! Jag fattar det! Nej! I'm gonna kill you. Nej! Jo. I'm gonna eat. Om du äter den och så går jag in i det så kommer jag förlora. Ja. Fuck. Nej. Ja. Nej. Bra. Bra. Jätten spelar in. Va? Det här är på mitten igen. Mhm. Oh, oh shit. Nej, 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 nej. Oh, fuck. Nej. Nej, nej, nej. Jag dog. Okej, jag kör igen. Ah! Nej. Mitt mål är att komma till listan. Listan på något sätt. Mm. Då hade det varit där, tror jag. Va? Oh, holy shit! Va? Jag var nära på att bli uppäten av han som ligger tvåa. Va? Jag ligger... Ja, där var gränsen. Jag åker runt själv ett hörn. Mm. Ja, där såg jag en. Fuck you, lol. Oh, Chucky. Kom igen, kom igen. Yes, yes, yes. Nap. Jag tror jag kan äta protein. Va? Jag tror jag kan äta protein. Vad? Det där såg så jävla konstigt. Yes. Nej! Jag måste äta Agarbio. Asså! Nej! Oh shit. Ja, jag kan äta han. Nej. Oj, va? Jag är på 12:e plats. Nej, inte längre. Det stod att jag var på 12:e plats. Det var en halv sekund jag kom bli uppäten ifall han skickade ut sig själv. Holy shit, kuku. Ja, jag har förlorat typ 2 gånger. Har du? Ja. Jag trodde att jag var dålig på det här. Holy yes, shit. Yes, yes, yes! Jag fick han. Jag är på 9:e plats. Oh, jävlar, han får inte... Är du på 8:e plats nu? Ja. Yes, det är Chucky. Jag får äta Chucky. Nej. Jag ska äta Chucky. Come on, Chucky. Nej, nej! Oh! I'm eat you. Åh, jag förlorade nästan där. Woohoo. Jag är instängd. Fan. Förlorar du? Nej, men jag skulle äta en och så... Jag vet inte. På vanliga Agario så är det liksom jättemycket såna här... Fan, jag förlorar igen. Nej. Men där så är det liksom så här... Pyttesmå, jättemånga pyttesmå cells. Ja, här är det lite mindre och större cells som man kan äta. Ja. Oh shit, oh gold. Nej, dickbutt. Ja, jag kunde... Nej! Förlorar du nu? Ja! Kom då. Jag har fallit upp mitt mål. Mm. Hur lång ska videon vara?
Jag vet inte. EA. Oh, holy shit. Haha, EA. Didn't get me. Lång är den just nu? Jag vet inte. 5 minuter. Inte prick, men... Det här är wow. Come to me! Inman! Välkom, vi teamar. Okej. Okay. Ifall någon av oss blir jättestora... Holy shit, holy shit, holy shit! Så ifall någon NEJ! Av oss blir så försöker vi... Fan. Utmysa. Jag blev precis jättestor och så förlorade jag. Nu är jag pytteliten igen. Men vi gör sådär, ifall någon är jättestor så kanske man kan ge något ifall... Ja, jag åt agar bio. Där är dickbutt. Jag heter Trollface, eller inte Trollface utan, jag vet inte ens. Jag är vinröd. Jag är blå. Fuck you. Nu är jag ljusblå. Alla blir typ arga när de förlorar. Ja. Ah, jag låg 20 och jag är pytteliten. Jag låg 20 i typ en sekund och jag är ändå pytteliten. Kanske inte är så många personer här, mm. Så liksom, yeah. Ja, nu måste jag äta agar bio. Och oj, nu jag är på 13:e plats, va? Jag är 19. Ja, där är du. Nu är jag 18:e och jag åt nästan... fuck, kom jag är på 12:e plats. No, nej. Oh, thank you. Not sure if I can eat it. Jag ser 16:e plats. Det suger att man är så långsam när man är stor. Fast annars skulle det vara upp. Ja. Jag är på 9:e plats. Mm. Så jag har redan gjort mitt mål, nästan. Mm. Du är på 12:e. Ja, nu är 13. Jag är på 10:e nu. Nej, ja, nej, jag gick ner till 5. Åh, choco. Choco, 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 choco. Chucky! Jag måste äta choco. Åh, 12. 12 är 5. Oh shit. Agar bio. Åh, Chucky. Jag måste äta Chucky. Ja, det var en liten chucky också. Helvete, han här kan bara kasta ut så jag äter upp alla. One, agarbio! Agarbio! Nej. Agarbio? Den av choco. Minecraft? Mm-hmm. Jag såg det förut, men... jag är större än Minecraft än... Okej. Okay. Chucky! Jag är ändå större Minecraft, så... Bram! Illuminati Doritos. Ja, tack! Jävlar! Där förlorar jag. Gjorde du det? Ja. Han som ligger tvåa. Han typ låg jättemånga där, så... Da. Yes! Fick han! Ja, nej. Eller? Han borde kunna äta upp mig. Nej, jag är större än han. Kolla här, troll. Nej. Hoppas han kommer etta. Fast jag tror inte det. De som väl ligger inom plats 5, de är så här jättestora. De under plats 5, de är ganska små. Ja, jag vet. Det var de typ dominerar. Åh, oh, där är den. What? Jag ligger 20 och jag är så här liten. 19. What? Dickbutt? Jag är superliten. Oh shit! Shit! Nej. Jag tror att jag såg den där golvåret. Jag tror att ett och dickbutt samarbetar. Fan.
Vilken otur jag har idag. Nu är jag rörd, ja. No. Jag är bredvid han som ligger först. Och de som är två. Ja, där vi går. Choco. Agarbi. Och där är David. Ja. David är nya. Åh, oh, David. Let me eat you. Men fuck you, David. Chuck you. Överallt. Jag vet. No, fuck. Woohoo! Oh my god. Oh my god. Minecraft. What? Han har inget skin. Lol. Troll! Fuck you. Jag är bredvid den största just nu, tror jag. King. Oh. Mass. Vilken plats är du på? Jag vet inte. Kom igen. Ja. Oh shit. Nej, så för Minecraft inte ett skin. Ja, han såg jag förut också. Earth. Ja, där var Minecraft med skin. Illuminati. En nummer 10. What? Yes. Fan! Vad hände? What the hell? Vad händer? Va? Vart är jag? What the fuck? Vad händer? Jag ser typ Goldorax vad han typ ser. What? Ah, there we go. I'm gonna surprise attack someone. Eller jag ska skaffa lite mer och så det kommer det ut någon som vill surprise attacka. Axel, gå in på FFA9. Den har minst spelare just nu. Okej, okay, vänta. Oh shit, nu heter jag bara Gamefan. Okej. Okay. Vi är på FFA9. Okej, okay, så. Oh shit, jag är rosa. Jag kom på 20:e plats exakt när jag kom in. Ja, men nu är jag är redan på 18:e plats så jag är nästan minst. Jag ser dig inte i leaderboarden. Nej, inte längre. Och här är en massa såna här små saker. Mm. Ah, helvete, jag blev för stor. Barry. Sun. Ja, du kan fatta upp den. Ja. Troll eller problemo. De är 4 skor de här. Sun. Ja. 13:e plats. Ja, där är en sån Jess. Åh! Oh. Yeah, eat me. Ja. Ta mig.
Ja, här var det jättemycket småcells. Okej, så. Jag åt nästan jumbo. Yes. What do you han? Från Drivers, Drive-ins and Dines. Oh, jag är 11:e plats. Okej, okay, så när de kommer ut nu så kommer jag surprise attacka dem. Ifall de inte ser mig. Mm. What? Wow, splittrade skott, skott, skott. Menar du TRX någonting? Nej, jag tror inte det. Kom on, kom on, kom on. Sen, okej, det är slutet av världen där. Okej, okay, så nu ska jag surprise attack honom. Kom. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh! Fan. Oh, jävlar. Frågetecken. Och jag sitter bara och väntar här. Och surprise attackar någon. Come on. Ah, ja. Nu ska jag försöka bli stor. Fan, jag kunde surprise attacka han. Jag försöker tro att han ska teama med mig, sen ska jag försöka äta honom. Oh shit, där är en annan teamfrågetecken. Det som är det kuliga här är att de har en chatt. Oh jävlar! De splittrades i typ 1000 bitar. Why the f... Why the f... What the f... What? What? Fake. Fail. Och jag börjar en sån. Vad kul. Nej! Ja. Kan du surprise attack att han... Hej. Vill du ha lite mass? Oh, jävlar. Jag glömde hur man skickar mass. Är det inte dubbel och jag? Jo. Jo, jag tänkte nästan det. Så. Ni är nästan lika. Jag förlorade förut, jag låg typ 8. Men om vi tillsammans, så ifall någon blir större så kan du bara skicka lite mass. Ja. Och jävlar. Robot 2. Jag vill också bli stor. Oh shit. Ja. Men flyg inte iväg, Malcolm. Nej, men jag bara tar lite cells här. Den där hashtag Robot, kommer ta mig. Robobot 2. Kan jag få en cell? Upps, vänta. Vap. Fan, den kom dit. Oh, ja. Oj. Nu är vi nästan lika stora för båda är liksom. Ja, oh, där är Jumbo. Oj. Vespöke. Oh, här var det mycket cells. Ja. Upps. Foxy the Pirate. Vi kan få en. Tror jag. Det känns maybe som att I can. Nej. Ja, han är lite större än mig faktiskt. Över. Men ifall jag samlar lite såna här... Mm. Jag är större än dig nu, Malcolm. Jag får äta dig. We're going on a trip in our favorite rocket trip. Pro team. Åh, nej. Jag går bio.
Oh, shit. Vill du ha lite mask? Nu är du femma. Thank you. Han failade. Du kan få en till mask. Oj. Woho. Vi ska försöka komma ett tillsammans. Ja. Oh, Jumbo! Jo, oh my god! Jumbo? Oh, nej! Malcolm, we better run. Fan. Nej. Okej, säg dina koordinat så kan jag komma dig. Jag är uppe i vänstra hörnet. Okej, men då kommer jag. Du kan bara stanna där jag kommer. Ja. Jag kan samla lite mass på vänster. Jag är på X0Y0. Oh, nu kommer Z och försöker äta upp mig här. Öb. Där är hashtag Robobot 2 igen. Oh. Jag är på X0 i 4000. Okej. Okay. Jag kommer snart. Då kan jag flyga åt det hållet. Oh, jag blir uppbaten igen! Ja. Ah. Vad? Vad gör du, sa jag? Jag spelar Agario, Axel. Jaha, du dog. Vad är det nu då? Du ska inte med oss sen, eller? Vi får se. Ja. Malcolm. Är du? Jag är... Åh, jag skickar jättemycket mass! Shit. Jag är på väg upp igen. Är du där nu, eller? Snart. Ja, jag måste bara åka lite med vänster. Så nu är jag exakt där. Oh shit. Ser du någon som heter JJ? Japp. Ja, jag är under honom typ. Ah, hej. Vi kanske måste åka iväg lite ifall vi ska... för att jag kommer... Nu är jag lite snabbare än dig eftersom att jag är mindre. Drag melon. Okej, okay, jag kan ge dig lite mass kanske. Eller? Okej. Okay. Woho! Så. Eller, du kan få lite till. Ja, det blir bra. Nu är jag på nio. Och där är nummer ett. Han är inte superstor, skulle jag säga. Okej, vart tog du väg? Oh shit, det var nära. Oh my god! What the fuck? Jag åt en liten del av... ett teamfrågetecken här som är först. De är asstora då. Oh, fan. Nu du på äten? Ja. Jag har inte så mycket mass just nu, men... Nej. Jag kan försöka få lite. Jag ska försöka äta upp någon och så. Hej. Och där är du! Jag hade otur idag. Igår hade jag tur. Ta lite sån. Ja, yeah, thank you. Ta robot 2. Eller robot... Blir du uppäten? Ja. Ja. Jag ska se ifall jag kan ge dig lite med sen om jag har ätit upp någon som mer. Troll! Han kommer äta mig säkert. Jo! Nu dog jag också. Okej, men då måste vi starta om. Ah, hej. Okej, vi går tillsammans. Ja. Du kan ta lite mera mass eftersom att du är mindre. Nu är vi nästan lika stora. Oj. Kada! Jag tror inte vi kan... Nej. Min jävla protein kommer äta oss. Ja. Sad pickfisse. Jag ska samla lite såna här och sån. Så kommer jag. Ja. Ja. Oh, jävlar, det där var nära att jag blev uppöten. Ja, där är Jumbo. Han är jävlar! Hur länge har vi ens spelat in? 25 minuter. Ja, 25 minuter exakt var det nu. Troll kommer att upp mig.
Damp. Yes. Troll. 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 Osh. What? Han som låg etta åt mig också. Han är typ störst. What the fuck, han åt mig igen. Ah, där är Jumbo. Jumbo är överallt. Drivers dive. Wait, Tim, Wing kom att åt mig. Jag är en större än dig. Eller en sån där högre. Mm. Hur mycket score har du? 79. Nu har jag 92. 171. Nu har jag 102. Ja, ah, där är Jumbo igen. Men kom, gör ni det? Ah, någon av oss, vet du det, dör hela tiden. Mm. Och så ger den andra med, och sen så ger vi varandra och så blir vi jättestora och så kör vi. Mm. Vänta, oh, jag kanske åt... Nej. Oh shit, där är han igen. Jag kan kanske börja bli stor för att jag är större än dig. Agar bio, han är lite större. Oj, där är Jumbo igen. Okej, kom till X0Y0. Okej, jag är på väg. Det är bara att det är ganska många här med, så nu, ja. Just nu. Oh jävlar, jag åt honom nästan. Fan. Ah, ja, jag försöker åka dit. Oh, pro team. Okej, nu är jag på väg dit. Fat man. Och så känns så, jag, typ jag blir större och större och sen så när jag är typ första plats så gör jag hälften till dig. Mm. Oj, nu ska jag bara upp en liten bit. Fat man. What? Ja, men jag är här nu. Jag är på 2000 på båda. Jag kommer alldeles snart. Jag åt precis en och nu håller... Oh shit. Nej! Fuck you, fuck you. Oh hej, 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 hej. Ge mig massa mass. Du kan äta mig. Så. Tack. Fast nu kommer han äta mig. Eller nej, han kommer inte kunna äta mig. För att om, ifall han dubblar sig så... Okej, gå till X. Gå ner till vänster hörnet. Okej, jag är nästan där nu. Ja. Nu är jag på Y. 10 000 så är jag snart där. X 1000. Åh oh, nej. Helvete! Ja, okej, okay, jag försöker samla mest då. Eller så kan vi sluta spela och sen köra din boss.